Magnus Wolff Eikrem, 3-0. Jävligt hemma. Hur ser du på matchen? Ja, väldigt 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 stabil insats från oss, och vi, ja, det kunde kanske blivit ett par fler mål, men det är väldigt väldigt stabil och fin seger, så vi är väldigt förnöjd. Efter den första halvleken står det 0-0. Det känns som att ni stannar upp lite utanför straffmålet. Ni hade mycket boll, men ni kommer liksom aldrig riktigt igenom. Ja, vi hade ju en chans efter ett minut med Gisje som gick i stolpen, och ja, det blir lite sån, de ligger väldigt långt bakpå, och vi får bara vara tålmodiga, och vi sa det för kampen att vi skulle vara väldigt tålmodiga, och vi andra gång så gick det, ja, ett par minuter så var det 1-0, och då efter det så kör vi över dem, och det kunde ha blivit 4-5-0. 1-0 är just Guillermo Molin som gör mål. Du slår hörnan. Är det Gisje du siktar på? Ja, jag bara prövar att få den in på ett eller annat in här, och det var Gisje ville att vi skulle ha en assist här med jag, så det passar fint det. I och med att Gävle de backar hem rätt mycket i början när det stod 0-0, när ni gör 1-0 kändes det som att ni skulle få mer yta då? Ja, Liddan prövar att gå lite högre upp i banan, men och då får vi lite kontringsmöjligheter, men vi visste att vi kom till att vinna den kampen där. Det blev många hörnor idag. Jag måste fråga, när du går ner och slår de hörna på mot den norra sidan, så är det ju många som ropar ditt namn och ylar därefter. Hur tänker man som spelare när man hör det? Nej, det är väldigt, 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 väldigt förnöjd. Och det är väldigt, det är käckt att vi kan vinna och vi kan ge något tillbaka till dem. Och, vi har tre kamper igen nu som vi ska prova att vinna alla samman. Och så är vi i fantastisk position till höstens start. Tack!